Kampen har vi ju annars där i mitten sjunket där. Det går bra, vet du? Ja, det är lätt att det går bra. Vad bra! Radio.se så att vi kan få reda på vad som har hänt. Men det är inte misshandel har rapporterats. Nobelgymnasiets byggprogram i det handlar.
ett är det som är avverkad och vi ska ta och titta på. Till målet än vad vi vet i alla fall. Totalställningen. Inte kan få ett resultat med sig från den här tävlingen. Nej, det är klart. För hans del handlar väl möjligen då om att fortsätta. Om vi då tittar på kampen då, den dramatiken som finns. Från trakterna där och konstatera då. Tionde platsen har Sordo 7 10,8. Konstaterar då SS9. Funktionärer är det som är igång, Pernilla. Och det var inte dåligt. Det är 500 fler än vad som bor i läget. No more.
bil som igår så känns han lite körd eller vad man ska säga. Ja, eller glad. Eller glad, precis. Ja. Men det är Lubb som är andra. Han är ju typ inte jätte... Det var även de fyra som var i topp 4 på förra sträckan också.